Går man lite utanför gården, då är det underjordsfolket som äger marken som vi går på. I norra Sverige kallas de för vittra. I den här delen av landet brukar de kallas för vättar. På Gotland kallas de för tisma under jordi, de små under jorden. Men det är egentligen samma figurer över hela landet. I alla fall är de kusiner med varandra. Underjordsfolket, vättarna, de såg ut precis som människor. Fast mycket mindre. Som ett 3-årsbarn i storlek ungefär. Och så levde de i familjer. De gifte sig och födde barn. Och de hade barndop. Och när någon dog så var det begravning. Och de bakade bröd och bryggde öl. Allt under jorden. Och det var de som rådde om marken. Om man ville bygga nytt på ett ställe, då gällde det att få tillstånd av vättarna. Och proceduren, det var den att när man har sett ut en plats där man ville uppföra en ny byggnad, då skulle byggherren sitta på den platsen 3 torsdagsnätter i följd. Och första torsdagsnatten skulle månen stå i nedan. Den som överlevde alla 3 torsdagsnätterna hade fått bygglov. Men det hände att när man kom dit på fredag morgon att man fick se att personen som satt där på en enda natt hade håret blivit kritvitt på dem. Ögonen hoppade ur sina hålor. Han muttrade osammanhängande och tålde inte mänsklig mat och dog som regel efter 3 dagar. Då hade man fått avslag på ansökan att bygga. Jag kan ju tänka på ibland att det är för mycket byråkrati och stämplar och elände med byggnadsnämnden och lantmäteriet och så i våra dagar. Var det vilket vem det var som satt där? Ja, det skulle vara den som skulle bygga. Så att det var inte, man kunde inte sätta en dräng eller en biga där, det gick inte. Det var byggherren själv. På ett ställe var det en bonde som hade 5 kor. Och 4 av de här korna, de var stora och tjocka och feta och mjölkade bra. Men den 5:e kon var mager och urslig, mjölkade aldrig ett enda dugg. Det var den här bondens stora bekymmer. Den kon fick det finaste kraftfodret, det bästa höet, men ingenting hjälpte. Den var och förblev mager och skraltig och gav aldrig en mjölk. En kväll när bonden hade mjölkat de andra 4 korna och skulle gå in och äta kvällsmat, fick han se en liten gubbe som stod där i ladugården och vinkade att han skulle följa med. Och bonden följde efter den lilla gubben och gubben sprang in i ett tomt bås i ladugården och lyfte på en lös golvbräda. Och under den fanns det ett hål nere i golvet. Där försvann den lilla gubben ner och vinkade åt bonden att han skulle följa efter. Bonden var stor och tjock, han fick skruva sig ner genom hålet. Så åkte han ner in underjordisk gång. Det var lågt i tak där han fick krypa i gången. Han såg den lilla gubben springa en bit där framför. Han kröp efter. Och efter en stund så kom han in i en underjordisk håla. Där satt hela den lilla vättefamiljen runt ett bord och skulle äta kvällsmat. Och de bjöd bonden att sätta sig vid bordet också. Han satt där, han kom ju långt ner från hade så små möbler. Han satt där och fick en tallrik med ärtsoppa för det var torsdag. Och då tog han första skeden av ärtsoppan. Men precis när han skulle stoppa en sked i munnen så var det någonting som droppade från taket. Och så kom det en droppe till och en droppe till. Och ganska snart kände bonden på lukten vad det var som droppade. Det var kopiss. Då förstod han. Den sjuka kon hade sitt bås rakt över vättarnas matbord. Så varje gång de skulle äta ärtsoppa fick de kopiss i ärtsoppan. Det var klart att kon blev sjuk. Då fattade han ju också vad han skulle göra för att kon skulle bli fri. Han skyndade sig upp i ladugården och flyttade kon och ställde den i ett annat bås där den inte kunde pissa i vättarnas ärtsoppan. Med en gång blev kon frisk. På någon vecka var den lika tjock och fet och grann som de andra korna och mjölkade lika bra. Så att sådär kan det vara. Det finns många sådana här historier som på olika sätt understryker att människan är inte ensam i naturen. Människan har inte ensam rätt att exploatera naturresurserna. Människan måste lägga band på sig, fråga om lov innan man tar för sig av naturens resurser. Och jag skrev ytterligare några sådana exempel på den sortens folksägner. När jag har frågat kollegor som känner till andra kulturer så verkar det som att den här sortens historier
finns i alla gamla kulturer. Och med gamla menar jag då 1000-1500 år och äldre. Därför att man har förstått, i alla fall i bondekulturer, att det är inte möjligt att en generation gör slut på alla naturresurser. Det måste lämnas kvar till kommande generationer. Därför att våra barn, barnbarn och barnbarnsbarn ska leva av samma åkrar, skogar och sjöar som vi gör. Nu tycker jag kanske har fel, det här är en spekulation, jag tycker att man kan börja märka att den sortens historier dyker upp i vårt samhälle också, som är ett ungt samhälle. Det är ingen kultur som är flera tusen år, utan om vi räknar den västerländska marknadsekonomin så kanske den börjar i slutet på 1700-talet med industriella revolution i England eller något sånt där. Så ett par 300 år, ingenting när det gäller mänskliga kulturer. Men jag tycker man börjar kunna se sådana här historier som handlar om att naturen slår tillbaka. Det händer saker som visar att människan har gått för långt. Vi har inte tänkt oss för. Nu kommer straffet. Vi kan prata om det senare om ni håller med eller om ni inte håller med.